Ja. Hallå. Tjena Martin. Tjena. Hur är läget? Välkommen hit. Man kan säga att du var ganska tidig i karriären. När var du började skriva egna låtar? Jag började ganska tidigt. Jag skrev sådana låtar när jag var 6 år, fast de lät inte så kul alldeles. Kan du ta något exempel? Du behöver inte sjunga, men du kan ta en liten vad är din första textrad som du kom på? Det är sånt där. Brukar jag sitta i? Ja, fast faktum är att jag slant bort de här texterna. De har försvunnit i någon flytt eller någonting, tyvärr. Så att jag kommer inte ihåg det faktiskt. Det är sådana där material som man får gräva fram i något gammalt kassaskåp. Som kommer fram sen minst ditt liv eller någonting. Du har ju ett ganska speciellt förhållande till låtskrivaren. Hur känns det när du skriver låtar? Hur? Ja, det känns väl ganska jobbigt ofta sådär. Mm. Vemodigt? Nej, absolut inte. Inte sådär Ulf Lundell-vemodigt? Nej, gud. Utan jag är en sådär glad skit. Men det är väl trevligt. Ja. Men det känns väl som vilket annat jobb som helst. Som att sälja korv eller någonting man gör sådär. Det är också så att du spelade på nattklubbar i ganska tidig ålder, stämmer inte det? Jo, jag var 14 när jag började spela. Men hur kom du in då? Hade du falsklägg då? Eller? Nej, men jag har varit 20 sedan jag var 15 ungefär. Så att... du har kommit tidig i 20-årsåldern. Ja, då kommer nästa fråga. Hur gammal påstår du att du är nu? Nej, nu är jag 19. Så du kommer fortfarande inte in där egentligen kan man säga? Nej, egentligen inte. Nu är det dags att börja tävla, för ikväll så sitter nämligen, förstår du, några av dina största fans här i publiken. Mm. Och vi hade tänkt att vi ska ta ner 3 stycken av dem hit. Och de 3 ska få tävla om en liten sak som handlar om dig. Vad det är, det ska vi komma till lite senare. Okay. Du har en liten grej där på lut, det vet jag. Här har jag nu några lappar. På dem så står det namn ur fans som sitter i publiken. Jag vill att du drar 3 stycken. Vi kan börja med den först, någon här. Du får ta precis vilken du vill. Men då tar jag den här då. Där. Och så står det. Jag står Maria Gärne, står jag. Maria Gärne, är du här? Där är hon. Där, ja. Så tar vi en ny liten lapp. Tar jag den där då. Tina Bergqvist. Tina Bergqvist. Där var hon. Där ja. Och så tar vi en sista lapp här då. Får vi se vem det blir. Linnea Nilsson. Linnea Nilsson. Jag kan ta den här. Ja, okej. Tack så mycket. Välkomna hit Maria, Tina och Linnea. Tack. Alla 3 hängivna fans till Martin. Mm. Maria, vad är din dröm? Vad är själva drömmen? Det är att träffa Martin. Det är klart. Så? Ja. Vad är det som är så bra med Martin? Han skriver bra låtar och ja, jättebra. Han säger ju här att han är väldigt en glad och uppåt person när han skriver. Kan du beskriva det själv? Ja, jag är typ också ganska glad. Ja. Okej. Okay. Tina, du samlar på alla saker som finns när det gäller Martin. Vad är den finaste saken som du har som... En signerad CD-skiva. En signerad CD-skiva. Vilken skiva är det? Är det hans... Pojkdrömmar. Pojkdrömmar? Mm. Hur länge har du haft Martin som favorit? Ett par månader. Men det räcker va? Du har ju träffat honom vid något tillfälle. Kan du berätta? Det var på en skivaffär i Helsingborg. Skulle han signera sin nya skiva. Ja. Vad pratade ni om då? Inget speciellt. Inget speciellt. Nej. Men man vet ju aldrig, om du vinner idag så kanske ni får chansen att prata lite mera. Lite... Eller hur? Så vill Linnea. Ja. Om du ska beskriva din dröm, vad är det? Ja, att träffa Martin. Det är så. Har du varit närmare honom än så här? Nej. Hur känns det? Ja, det känns bra. Spännande. Ja. Ja, då är det dags att tävla, förstår ni. I Sven-Eriks hatt så ligger det 6 stycken nycklar. Jag kommer ställa frågor om Martin. En av nycklarna går till limousinen, förstår ni. För varje rätt svar får man alltså plocka en och försöka öppna den. Den som får rätt nyckel som går till limousinen vinner. Har ni förstått? Ja. Det är spännande här. Vi börjar då med Maria. Ja. Mm. Vem har skrivit alla låtarna på Martins skiva? Martin själv. Ja, det är Martin själv. Det var en svår fråga. Men sånt där kan vara lite lurigt. Ja. Ja, får du ta en nyckel här.
Då trycker du på den knappen där. Så håller den mot limousinen. Du kan stå och sitta där. Fjärrstyrt, förstår du. Håll i hårt. Nej. Nej, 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 nej. Det var inte rätt, förstår du. Tina, frågan går till dig. Vad hette den andra singeln som släpptes från albumet Pojkdrömmar? Videofilm. Vad sa du? Videofilm. Videofilm är rätt! Det är 5 nycklar kvar. Nu håller du upp nyckeln ordentligt. Tryck på den där knappen. Nej. Oj, oj, oj. Den var så dålig så den slängde du. Linnea, ja. Nu är det 4 nycklar kvar. Från vilken halländsk stad kommer Martin? Varberg. Varberg rätt! Ja, tryck då! Nej du! Frågan går till Maria. Vad heter Martin i efternamn? Svensson. Det är rätt! Trycker du på den knappen här, ja. Håll hårt, håll upp den högt nu. Nej, jo! Kom här! Där gick det bra! Här är han! Nu har jag en fråga till dig, Martin. Vad är det Maria har vunnit? Jag tänkte att du skulle följa med en dag på turnén, sådär. Oj, okay. Turnera bussen och käka lite halvvarma hamburgare och spela lite tv-spel och följa med på gigget sen på kvällen och lite efterfest och sådär. Kanske hjälpa till lite och sådär. Ja, precis. Vad säger hon det? Det var väl lite trevligt, va? Ja. Kan vi inte ta och ge tjejerna lite en tröskel? Ja. Tack så mycket Martin. Tack så mycket Maria. Grattis än en gång. Då får du sätta dig med Martin i limousinen och ha en trevlig dag på turnén med Martin. Hej då. Hej då. Kära tittare, nu blir det reklam i Vad du vill. Vi är strax tillbaka och då ska vi få träffa 3 stycken killar som är besatta av Hongkong någonting. Du får släppa handbromsen, Sven-Erik. Ja. Och sen har vi självklart finalen i våran stundtävling. Sitt kvar, vi är strax tillbaka. Hej då! Kom igen, så får du se. Drömmar vi till.